Lösolikheterna, så ser vi att vi har negativ 2 här. Om vi dividerar eller multiplicerar olikheten med negativ, då byter vi riktningen av olikheterna. Så blir det här x är mindre än 4. Så vi provar x mindre än 4. Vi provar med 3. Okej, så har vi negativ 2. Multiplicera med 3. Är det större än negativ 8 då? Så har vi negativ 6. Naturligtvis är det större än negativ 8. Vad händer om ni har inte ändrat riktningen? Jag ska bara visa på det sättet. Negativ dividerar negativ 2, exakt samma. Men nu ändrar vi inte, så har vi x är större än 4. Om ni ska testa den, till exempel 5, negativ 2, multiplicera med 5. Är det större än negativ 8 då? Så ser vi att negativ 10 är inte större än negativ 8. Så blir det fel. Så det här, hela den här sättet att räkna är fel. Så kom ihåg, när ni multiplicerar eller dividerar med negativa tal, ni måste ändra riktningen. Okej, vi provar här igen. Så vi har minus 7 där, minus 7. Så vi har negativ 2x är mindre än 2. Om vi dividerar med negativ 2, då ändrar vi riktningen direkt. X är större än negativ 1. Så om vi tänker på 1 då, det är större än negativ 1, så negativ 2. Multiplicera med 1. Parentes där. Addera med 7. Är det mindre än 9 då? Det är en fråga. Så har vi negativ 2. Addera med 7. Det är ju mindre än 9.